Vilket är det största hotet mot Sverige enligt din uppfattning? Just nu så har ju säkerhetspolisen bedömt att hotet från den våldsbejakande islamismen är det största hotet. Mm. Men in i landet, vilka grupper är särskilt oroande för Säpo? Ja, förutom de våldsbejakande extremistmiljöerna, miljön, så följer vi också den autonoma miljön och vitmaktmiljön. Och just utifrån det läget som har varit under 2015 med de rådande flyktingströmmarna och så vidare som en hotdrivande faktor, det vill säga en faktor som de här aktörerna kan reagera på, att öka deras avsikt att begå brott, så är det någonting som vi följer också parallellt. Hur har de här grupperna agerat då? Alltså, hittills har vi sett förhållandevis få brott. Det är mycket aktivitet när det gäller opinionsbildande yttringar, inte minst på internet där retoriken har hårdnat betydligt. Antalet inlägg också där andemeningen är att någonting bör göras förefaller också att öka. Men i praktiken, de aktiviteterna som vi ser rent praktiskt och faktiskt, så handlar det mest om manifestationer, flygbladsutdelningar, namninsamlingar och liknande. Visst inslag av brott, det kan röra sig om exempelvis hets mot folkgrupp och liknande, men också då våldsamma konfrontationer med meningsmotståndare när de här offentliga aktiviteterna genomförs. Vilka grupper är det som organiserar det här? Du tänker på inom vitmaktmiljön och inom... Ja. Ja, det finns ett antal gruppbeteckningar, exempelvis vitmaktmiljön. Nordiska motståndsrörelsen är ju en aktör, Nordiska ungdom en annan. Likaså inom den autonoma miljön, antifascistiska aktion, AFA. De här gruppbeteckningarna är ju mera formella organisationer. Sen finns det såklart också andra associationsformer. Det finns personer som inte tillhör någon organisation men ändå delar värdegrund med de här aktörerna och ändå finns med som sympatisörer runt de här aktörerna. Du nämnde, tror jag, att det är sådana här lokalbefolkningen som utför dåd som asylbränder. Kan du utveckla det? Ja, vi ser i dagsläget inte någon direkt koppling mellan de bränder som vi har sett då planerade och befintliga asyl- och transitboenden. Säkerhetspolisen gjorde ju tillsammans med polismyndigheten en bedömning här förra året av de bränder som vi såg under 2015. Och vi ser inte någon tydlig indikator på att de här bränderna skulle ske i organiserad form eller ha koppling till vitmaktmiljön. Det förefaller vara lokal befolkning som agerar utifrån en inte här inställning, mer generellt främlingsfientlig kanske. Samtidigt så är det ju så att vi har ganska få identifierade misstänkta gärningspersoner. Så det här är ju svårt att göra några tillförlitliga bedömningar av. Men den försiktiga slutsatsen stämmer ändå väl överens med det som vi såg på 90-talet och de bränder mot flyktingförläggningar som då inträffade. Då man också drog slutsatsen att det var mer orolig allmänhet boende på orten som agerade. Men bör människor i Sverige vara oroliga för vitmaktmiljön och den autonoma vänstermiljön för att den växer och att den är farligare än vad den har varit förut? Ja, säkerhetspolisen bedömer ju, vår samlade bedömning är att de här aktörerna inte har förmågan att genomföra sina avsikter i praktiken. Och med det menar vi att de inte har förmåga att ändra det svenska statsskicket till någonting annat. Exempelvis Nordiska motståndsrörelsen vill ju ersätta det nuvarande demokratiska styrelseskicket med ett mer auktoritärt styrelseskick baserat på etnicitet. Och den här förmågan bedömer vi inte att de har i dagsläget. Däremot så agerar de ju i syfte att påverka beslutsfattare, påverka myndighetsföreträdare och diktera villkoren för vem och vilka som ska få höras i den allmänna debatten. Och det gör ju de också då med hot och trakasserier och så vidare, där man försöker då förmå personer att lämna sina politiska uppdrag eller avstå från att rapportera om en viss händelse eller liknande. Lyckas de med det, tycker du?
Vi har ganska få indikatorer. Det här är ju en uppföljning som inte Säkerhetspolisen gör. Det ingår inte i vårt uppdrag att följa konsekvenserna på det viset. Men vi har ändå information om personer som har valt att lämna sina politiska uppdrag efter att ha blivit utsatt för hot och trakasserier av de här aktörerna. Och det är såklart oroväckande. En av dina kollegor nämnde också att Ryssland arbetar med att understödja vissa radikala grupper, och man gav som exempel Front National får understödning från Ryssland. Finns det sådana tendenser bland de här grupperna som du nämner, att det finns utländska intressen att stödja dem för att splittra debatten och människor i olika frågor? Det finns ju vissa internationella kopplingar. De här aktörerna har en del internationella kontakter, framförallt på individnivå. Man gillar också att stoltsera med sina internationella kontakter, att göra det här, att utmåla sig själv som en del av ett större sammanhang. I vissa lägen så har vi sett genom åren att det har funnits kanske mer strukturerat samarbete, och då tänker jag framförallt inom de nordiska länderna. Så vi ser inte riktigt att de här kontakterna får någon större konkret betydelse för brottsligheten. Ta exempelvis finanser, huruvida de här aktörerna får ekonomiskt stöd från internationella motsvarigheter eller internationella aktörer. Som ett exempel kan man ju nämna då att den brottsligheten som vi ser från de här extremistmiljöerna, den är inte särskilt penningkrävande. Den kräver inte särskilt stora finanser, och därför så har det inte så stor betydelse, bedömer vi. Men ser ni sådana tendenser att Ryssland, som har nämnts under presskonferensen, att de visar intressen för de radikala grupperna? Det vågar inte jag sitt svara på, utan det är mer en fråga för Wilhelm Unge, skulle jag säga. Men från vårt perspektiv, genom att följa då de här extremistmiljöerna, så ser vi inte att de här kontakterna får någon större betydelse. Ser ni en ökade kontakter med motsvarigheter i andra länder? Ja, absolut. Vi ser att man vill utmåla det som att de här kontakterna ökar. Och det är också mycket möjligt att just det läget vi har i Europa med flyktingströmmar och så vidare, det läget utgör ju i någon mån också någon slags minsta gemensamma nämnare för en mängd olika aktörer att enas kring. Allt ifrån organiserade vitmaktorganisationer till mer orolig, främlingsfientlig allmänhet. Och här kan man då göra gemensam sak. Och det här är ju också någonting som vitmaktmiljön, det är ganska klassisk vitmaktstrategi, att uppmuntra andra, utmåla sig som en del av ett större sammanhang, visa att enskilda personer har stöd för sina åsikter och bör också organisera sig, det vill säga ansluta sig till de här grupperingarna. Avslutningsvis, känner du att Säpo har kontroll över den utvecklingen, vitmaktsrörelsen och den autonoma vänsterrörelsen? Ja, men det tycker jag. Under 2015 så gjorde vi väldigt många bra åtgärder som vi bedömer har haft god effekt. Så att, absolut, det tycker jag. Vad är för effekter? Exempelvis har vi haft information om planerad brottslighet där vi både på egen hand och tillsammans med polismyndigheten har kunnat genomföra en del åtgärder som har gjort att de här brotten inte har begåtts. Vi har också information om att de här åtgärderna har haft en avskräckande effekt på andra aktörer som tidigare har sagt sig vilja begå brott för att nå sina politiska målsättningar.